Vid den senaste flyktingkrisen sökte över 160 000 asyl i Sverige. För att möta framtida utmaningar har Vetenskapsrådet fått ett 10-årigt regeringsuppdrag om migration och integration. Så hur tänker forskarna? Forskning behövs för migration och integration därför att det ska vara underlag till politiska beslut. Och sedan de politiska besluten som ska åtgärdas måste vi ju se om det har någon effekt eller inte. Men vi behöver också forskning till undervisningsmaterial. Att lärare på högskola och universitet undervisar i evidensbaserad kunskap som leder till att man kommer ut och arbetar så har man verktygen med sig. Den psykiska hälsan är den största ohälsan och utmaningen i samhället idag. Jag vill att denna satsning ska leda till en hälsofrämjande etablering där man inkluderar från dag ett de nyanländas hälsa och välbefinnande och att man har en strategi, mål, oavsett om man får stanna eller inte. Och på det sättet också blir det resultat ganska snabbt och att det är fler aktörer som är med i forskningen.